Hallå, hallå alla vänner och bekanta. Idag är det midsommar och passar inte bättre än en liten kortis av midsommarvideo på Minecraft. Som vanligt, det blir bara en kortis utan jag kom på det just nu att jag skulle göra en midsommarvideo. Det blev inte något snyggt midsommarstång, det kan jag ju meddela. Jag bara slängde ihop någonting lite snabbt för jag höll på att glömma bort den här videon. Men jag önskar alla en riktigt trevlig midsommar och ta det jädrigt lugnt där ute. Man vet aldrig vad som händer. Jag håller på lite med Kristin i Berg idag. Jag har hållit på med den några dagar. Jag byggde ett jättestort höghus här. Jag ska ha lite kontor, jag ska ha lägenhet och sånt där. Jag ber mig också om ursäkt att jag inte varit så aktiv på kanalen den senaste tiden. Men vi växer ändå och vi är snart uppe i 110 prenumeranter. Grymt, grymt. Men så att det var långvarig idag för vi ska bara köra en liten kottis. Så det får bara bli detta. Vill ni se mer av den här banan och när vi bygger och sånt där så kan ni lämna en kommentar där nere. Jag byggt lite parkeringar och sånt och ja, håller på att snygga till det här området. Jag är ju liksom 1,5 år och sånt där sedan jag började med det här området. Så ja. Men i alla fall, vi får höra sin annan video. Hoppas att ni får en riktigt fin dag. Och ta hand om er och glöm inte för guds skull att prenumerera på kanalen och slå på den lilla notisklockan så du inte missar när vi lägger upp nytt. Det vore tråkigt i alla fall. Men vi hörs. Hej då!